Men kan vi inte ha en fler test med lite mat i? Det kan vi absolut ha, Babben. Ditt ord är lag. Mm. Hej. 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 Kom ta in. Kom ta in. Kom ta in. Bra. Kom ta in. Erik. Atli. Absolut. Skuffla med. Skriv på svenska ned de 16 matvaror som islänningen vill ha. Du har 5 minuter på dig. Din tid börjar nu. Ah. En favorit i repris, isländska. Och isländska, det är ju lätt som en plätt, eller hur, Erik? Ja, absolut. Om man är lite kreativt lagd i hjärnan. Det ska inte vara några större problem. Nej. Och ja, jag tycker att vi tittar på hur det blev med språkförståelsen här. Okej. Okay. Ja? Äck. Äck! Det ska du få. Det åker i korgen, ser du. Brödrasp. Brödrasp. Hackad köt. Grytbitar. Riommi. Va? Riommi. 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 Kaviar. Erfan riomma. Kifte riomma för mig. Riommi. Mm? Smör. Kalvasåt. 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 Ja! Ja, ja, ja. Mjällschampo. Okej. Okay. Tycker inte du behöver det. Säg jag. Kveiti. Jag vet inte vad du menar. Kvarg. Solbergasylta. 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 Det ska du få. Kattugler. Kattugler? Hur många behöver du? Tituber. Titubeltran. C-vitamin. Ja, ett sånt där rör med C-vitamin. Är det du vill ha? Brustabletter. Steinselja. Va? Steinselja. Steinselja. Är det isländska Sten och Stanley? Där klarar jag det. Ska ligga? Ja. Tack. Ska du ligga? Den du. Den var lite fin. Eller vill du ligga med islänningen? Vilken raggning. Ja.